Skrapa med bomull. Det måste räcka det. Skrapa med bomull. 20 sekunder. Va? 20 sekunder sa du. Ja. Det är väl inte så där. Jag är lite risig. Jag har varit sjuk nu i typ någon vecka. Jag ligger och hostar som fan. Så nu ska vi åka upp till... Förresten, hej. Välkomna till en ny video. Nu ska vi åka upp till ditt ställe här nu och ta ett coronatest. Se om jag har coronavirus. If I gonna die now. Tror du att jag har coronaviruset? Kanske. Kanske har jag faktiskt. Jag tror jag kan ha lunginflammation. Bättre. Lunginflammation. Nej, jag vet inte. Jag tror inte. Jag tror inte att jag har någonting, ja. Men det finns risk att du har corona. Jag vet, jag är ganska hård. Jag brukar inte liksom hålla på och... Tjuta och såna grejer. Men om jag säger kör då. Sen har jag aldrig hostat i hela mitt liv. Det sägs ju att det här testet inte ska vara speciellt trevligt mot... då kör vi upp en tops va? Rätt upp i... Här har vi förresten börjat fixa till marken här. Det var ju helt igenväxt där förut. Vi håller på och bygger. Vi ska bygga värsta stora parkeringen här med en stor rondell och fontän och skit. Ingen körkort idag heller. Körkort i brevlådan idag heller. Har du ett att låna ut eller? Har du det? Schysst. Ska vi se. Är det Ramirent vi ska göra provet på? Det känns ju inte så jävla bra. Egen provtagningsstation. Vad står det? Vänlig, håll avstånd. Parkera bilen. Vad fan står det? Ja, åk och parkera då. Spännande. Vi ska tydligen parkera här nu. Ja, de kunde ju inte göra testet i bilen. Ja, provtagning för covid-19. Provtagning endast för personer med remiss. Det har ju jag. Ja. Åk och parkera här då. Hej! Hej! Tål en. Är det jag? Ja, legitimation. Ja, har jag det? Nej. Hemma då? Nej, jag har ingen lägg. Du har bokat tid? Ja. Ja, jag får komma ut med... Man måste tydligen ha lägg med sig. Men jag har ju inte det, för det är någon som har tagit mitt körkort. Det är svårt alltså, om man blir av med sitt körkort då har man aldrig lägg med sig. Nej. Alltså man, då ska man åka runt med ett pass typ. Eller? Ja. Jag har ett legitimation. Jag har ingen legitimation, jag har aldrig haft legitimation. Det har jag. Två stycken. Ja. Varför har du haft det? Innan jag hade körkort så hade jag lägg. Vad ska man ha det till? Ja, du köpte cigg och grejer. Ja. Du röker, det är inte jag. Personnummer. 880804. Jonas Livros. Hon tänkte gå innan jag hade sagt efternamnet. Vi kan tyvärr inte göra utan billegitimation. Okej. Okay. För vi måste ha, jag vet inte, vi måste ha det. Jag vet inte om ni kan åka hem och hämta eller... Det är klart, det är bara att gå hem och hämta så kommer vi snabbt. Ja, okej. Okay. Ja. Jag brukar alltid ha mitt pass i bilen men... Då hade Petra flyttat in det. Jag vet inte vad det är med kärringer, men de flyttar på ta med fan allting. Jag vet inte varför. Kommentera om ni känner igen er. Flyttar eran kärring på allting hemma. Och om ni känner igen er, skriv gärna en teori vad fan det handlar om. Vad är det för fel på dem? Jag tror man ska tuta när man är klar. Man får göra den här skiten själv. Ska man tuta när man är färdig? Jag hörde hon sa det. Tutan när den är färdig. Det är det snyggaste passfotot. Du är jätteglad. Och jätterund. Söt. Gummysig va? Perfekt. Du lägger det. Ja, jag kommer svart va. Jag fick lägga upp passet i din böse. Får vi vara ner lite där så att jag får någon luft. Får du luft nu? Löser de upp mitt personnummer. Alltså det är en drive. Det är en corona drive-thru. Det är som en McDonalds drive-thru. Hallå? Ja. Man åker in, då kommer ut, man får göra sig en beställning. Det är smidigt ju. Ja, jävligt smidigt. Det kanske är McDonalds som
pappret här i bilen. Ja. Information står i pappret, så det är bara att följa. Okej. Och när du är klar eller om du har frågor så är det bara att tuta. Ja. Lycka till. Thank you. Det är alltså så som blev upp då. Det är som bingo ungefär. Bilbingo. Åh, sånt här hatar jag. Jag blir vansinnig. Jag tycker det är ointressant och då vill jag inte ens läsa vad det står på pappret. Kan du läsa vad det står på pappret? Vad är det här då? Ett litet urinprov. Om du snor i snyk dig först. Åh. Ta upp den lilla påsen med provpåsen. Här har vi provpåsen. Placera bredvid dig. Lägg innehållet från den stora påsen på den lilla påsen. Va? Ta förpackningen med koksaltlösning och öppna den genom att vrida av toppen. Åh, körkade jävla grejer. Ja, så, koksalt. Ta provröret, öppna det och ställ korken med gängorna uppåt. Töm koksaltlösningen i provröret. Fortsätt hålla röret. Fortsätt hålla röret. Så jag har stendumma grejer. Kasta den tomma förpackningen i den stora påsen. Den här alltså? Ja. Ja, det är ifall jag har corona. Ja. Ja, men det är väl min bil. Jag har kastat här eller? Vad är det? Du ska nu genomföra 3 provtagningar enligt instruktionerna. Svalg. 1. Ta en av topsen. Helvete, ska man kunna göra allt det här samtidigt? 2. En av topsen framme. För den längst insidan av kinden, ner mot halsen, så långt du kan. Skrapa. Nej, det är så långt jag kan. Då blir det en jävla utmaning. Skrapa med... Det måste räcka det. Skrapa med bomullstoppen. 20 sekunder. Va? Lugn lite. 20 sekunder sa du? Ja. Insidan av kinden också. Det är väl insidan av kinden? Är du så känslig? Var det 20 sekunder? Det ska vara fan inte vara i luften. Ta ur topsen ur röret och släng den i den stora plasten. Va? Stoppa ner topsen med bomullstoppen i provröret och rör runt cirka 20 sekunder. Åh gud, en idiot. Jag tänkte att jag skulle kasta den först. Släng den! Vad smart så. Sen ska du ta ur röret och slänga den i den stora plastpåsen. Ta ur röret? Kan du inte lösa det? Fortsätt hålla. Ta ur den ur röret. Ja. Håll i plastprovröret. Ta tops nummer 2 och för bomullstoppen rakt in i näsborren så långt du kan. Skrapa i 20 sekunder. Gör samma sak. Jag är så skicklig i det här. Och gör samma i nästa näsborre. Vadå? Med samma tops. Det killar sin helvete. Kolla, snor det kommer där. Ja, gegga runt där nu i 20 sekunder. Men kör då, läs. Ta ur topsen i röret och släng den i den stora plastpåsen. Fortsätt hålla i provröret. Ja, läs mer. Sen är det saliv. Det lär du väl för fan har fått på den första. Ta fram spottkoppen. Ja. Spotta några gånger så att bottenytan täcks ordentligt. Sen ska du ta den tredje topsen och röra runt i saliv. I slimet. Mm. Vart tar slimet vägen sen? I sjön antar jag. Stoppa ner topsen med bomullstoppen i provröret och rör runt cirka 20 sekunder. Här i? Mm. Efter det där in i röret. 20 sekunder, det är ju onödigt. Det är bättre att göra ett bra jobb i 10 sekunder. Så. Sen ska du slänga topsen och spottkoppen i den stora påsen. Då kommer du ta ett tag innan jag får provsvaret ju. Mm. Snäck då, sen då? Skruva noggrant på korken på provröret och lägg det i den lilla påsen märkt provpåse. Lämna in provpåsen på det sätt och fram. Tuta, tuta. Nej, fan, vi var ner så här till det. Så. Ja. Då står det svaret här långt till 7 inom några dagar. Ja. Nice. Thank you. Bye. Ja. Men sluta veva ner och upp. Jag har inte klart. Jaha, så du fick ju inte reda på om jag hade coronavirus eller inte. Fan, gör vi nu då? Men jag vill ju veta. Vad är det för jävla... Åh! Undrar om jag också ska göra det? Nej, det ska du inte. Du har ju för fan inga symptom. Kan du säga att du är lite konstig? Det har det alltid varit. Ja, så då är det bara att vänta ett par dagar då. Så det lär bli nästa video ni får reda på om jag hade coronaviruset eller inte. Så thumbnailen till den här videon får ju bli: har jag coronaviruset? Frågetecken. Kul va? Den har ju alla redan gjort. Fan, det är grymt. Det är ingen som har gjort någonting på det här ämnet. Det kommer ju trenda som fan om man gör med det här. Jag är först, för fan. Skoj, jag hade velat ha haft den där det stod: jag har the coronavirus, I'm gonna die. Men ja, skitsamma. Nu får vi kolla på lite andra grejer då. För att vi måste göra en video av den här skiten.
Jag får göra en fredagsvlogg. Det är fredag idag. Men ni som kollar på det här, för er kanske det är en annan dag. Men det skiter jag i. Jag ska gå, jag kan visa er, jag ska bygga ett nytt kontor. Det kan jag visa. Så ni får följa med dit och kolla på kontoret. Och så vet jag inte vad det blir riktigt. Men det får vi se vad det blir för skit. Ska måla? Det ska inte vi. Jag ska. Du ska inte måla. Petra kan inte måla. Hon har mer färg på kläder av sig själv än vad hon får på husen. Hon, vart ska du nu? Jag trodde du pratade om kontoret. Men jag har ingen nycklar med mig dit. Jag måste hämta dem först. Nu ska jag visa kontoret här som jag ska bygga. Det kommer bli sketa bra. Ja, det är inte mycket att se idag alltså. Det är väldigt tråkigt. Här ska det renoveras i alla fall. Så här ska jag ha lite allt möjligt gjort. Ni ska få se, det kommer bli hur fett som helst. Här ska vara ett konferensrum och då tänkte jag typ ha ett biljardbord som man liksom kan lägga en skiva på så att man får ha det som konferensbord och sen tar man bort det så kan man spela biljard också. Och här tänkte jag ha skrivbord och lite sån skit och sen ska det bli så här motiverande tavlor och texter och grejer här. Så man blir riktigt taggad och peppad när man är här och jobbar. Det kommer bli bra som fan. Krillar då. Så steg ett är då liksom att göra ordning inne och måla. Och sen ska vi lägga upp med feta tavlor och så här mörkläggningsgardiner och snygga möbler och massa schyssta grejer. Och sen ett fräscht girl ska bli inne, tänkte jag. Vad tror du om det, Petra? Det blir nice. Alltså det här ser ju inget bra ut. Men jag är snorig alltså på riktigt. Det där är inte till någonting annat, jag lovar. Alltså jag är sjuk. Jag köpte lite tavlor här. Bland annat den där köpte jag. Jag tänker till kontoret nu alltså. Så här motiverande texter liksom. Sen köpte jag den här köpte jag också. Sen köpte jag den här. Och den här köpte jag också. Den här tänker jag ska vara liksom på väggen. Om biljardbordet står så här på långsidan så ska den här sitta ovanför. Så här. Jag vet inte. Jag tror det kommer bli fett som fan. Kontoret ska liksom vara... Alltså tanken med kontoret är ju såklart att det ska vara liksom ett ställe där man kan vara och känna inspiration, att man blir motiverad och sådär liksom. Så det måste vara bra grejer på väggarna och det måste vara en skön stämning där inne. Framgångsrecept liksom. Jag vill inte sitta i något fattigt köksbord och liksom känna såhär här sitter jag, utan man vill känna liksom att, jag vet inte, jag tror ni fattar. Så det ska liksom vara alltså det ska vara en sån här framgångsmindset. Det ska liksom, när man är där inne så ska man liksom inte kunna, man ska inte tänka på någonting annat än att ja, liksom den enda vägen är upp typ. Ja, jag vet inte. Ni fattar säkert. Yeah! Har ni spelat det här jävla spelet? Fall Guys. Fruktansvärt irriterande spel. Fruktansvärt, fruktansvärt. Jag tänkte att vi skulle testa det här jävla spelet så får ni se hur det ser ut. Det är fruktansvärt irriterande spel. Fruktansvärt. Otroligt irriterande spel alltså. Ni som vill lägga till mig på Steam så... Jag heter J. Livros, men det är fullt i min vänlista. Fan vad det låter. Det är fullt i min vänlista på J. Livros. Men jag har en annan Steam som heter _FTW_FTW_FTW_. Nu ska ni få se, det är fruktansvärt jobbigt spel här. Fruktansvärt svårt. Man ska ta sig mål bara. Och så tävlar man mot 60 andra som också vill ta sig mål. Och det är skitsvårt. Kom igen då. Det är fruktansvärt irriterande det här spelet. Alltså jag fattar inte. Det är så jävla svårt det här spelet. Och det har ingenting med det är klart att ha med vad heter det? Kompetens att göra. Vad heter det? Alltså men det mesta handlar om flax. Man ska ha flax, tycker jag i alla fall.
Kom igen nu då. Avoid the fake doors. Nu ska man liksom springa mot en vägg och då har ingen aning om vilken som är den riktiga väggen eller inte. Så, alltså det är så ett jävla skitspel. Här är jag. Jag är den här lilla röda klumpen här. Vi chansar på den här dörren. Ja! Röta! Helvete! Man ska liksom bara komma först i mål. Det ser bra ut hittills. Oh. Nej! Nej! Så titta, så fastnar den här, vet du. Ah! Ett jävla skitspel. Kom igen nu. Nu blir man kvalificerad här. Nu kommer jag på bland de 40 första, så nu blir jag kvalificerad till nästa lopp. Oh. Annars åker man ut nu. Och så får man börja om från början. Och om du åker ut här nu i andra loppet eller tredje loppet, ja, då får du börja om från början igen. Och det är dyngsvårt. Och det handlar bara om flack, tycker jag i alla fall. Jag vill liksom sådär. Då får man välja vilken dörr man ska springa in i. Och du kunde ha valt fel dörr. Och då är du typ ute ur leken. Det är så jävla sjukt. Vad ska jag göra nu? Grab a tail. Ja, nu ska jag ta svansen från någon här. Här har vi en. Nu tog jag hans svans. Nej! Vad fan? Kolla, han har en svans där. Den ska jag ta. Nu har jag en svans. Om någon tar mig nu och jag blir av med min svans. Titt! Man ska ha en svans när tiden går ut. Då går man vidare. Det är så jävla dåligt. Nu tog jag en svans av henne. 35 sekunder ska jag hålla mig nu. Då kommer jag gå vidare om jag har en svans. 16 sekunder. 7 sekunder. Ah! Nej! Han tog den fram i sista sekund! Kom igen! Nej! Vad fan blir det? Fick jag mer tid nu? 2 sekunder. Jag tog en svans! Jag klarade mig precis på sista sekunden, såg du det? Jävla skitspel, jag hatar det här spelet. 30 stycken kvalificerade som får gå vidare. Ja, nu kommer en annan fucked up bana. Och man har ingen aning om vad som kommer heller. Det kan vara vilken skit som helst. Alltså det är massa olika uppdrag varenda gång liksom. Nu skulle man ta en svans. Förut skulle man komma in i mål. Det är sketa svårt. Vad fan är det nu då? Dodge the flying fruit. Ja, nu ska vi ducka för fallande frukter liksom. Jag antar att man ska ta sig upp också. Oh, jävlar. Oh, nej! Åh! Oh! Uff. Fy fan, vilket skitspel. Man ska komma bland de 18 första in också i mål. Nej! Nej! Jordgubbar. Titt! Så, nu är jag ute i leken. Nu får jag börja från början. Vilket skitspel. Åh. Oh. Nu drar vi ner på stan och köper Sudden Comfort. Du måste ha den här sjuk. Eller flint. Det var allt för den här videon. I nästa video så får ni se en fortsättning på när jag håller på med kontoret. Och hur det liksom föds fram. Och så får ni se om jag hade coronaviruset eller inte. Så missa inte det. Prenumerera, subscriba, kommentera. Eller vad fan det heter. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej.